Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets hus. Är det fler utställare i år än vad det tidigare? Det är lika många utställare. Men det är som jag säger, det som vi varje intervju, vi blir proffsigare. Även utställarna, och det blir roligare och roligare för varje gång. Är något speciellt du har sett här som du tycker, wow, det här var udda? Nej, men det är att det är tryck är direkt. Alltså från det att vi öppnar klockan 11 så är det tryck direkt. Och det tycker jag verkligen är häftigt. RK är ju ett kontorsmöbelhus som ser till att folk får det trevligt i sina kontor. Vi har ju de mesta lösningarna från konferens till lunchrum. Allt med akustik, tillbehör. Så att... Vi ser att det finns ett jättebehov av det, och vi har även outlet som vi har öppnat upp nu som alla bör komma in och kika på. Det är väldigt bra priser på det. Ja, väldigt fina grejer på outlet faktiskt. Ja, det är ju nya grejer som vi egentligen har fått in på kort tid, så vi hyr ut möbler idag till stora företag. Och när vi får in dem så ligger de ungefär 50-60% billigare än nymöbel då. Så att det är faktiskt väldigt bra, tycker många. Och även det nystartade företaget ser ju nytta i det. Och även den privata kunden ser ju nytta på bra grejer. Brigadmuseet? Jajamensan, vi är här idag. Var kommer det att ni är? Ja, vi vill ju synas. Och sen så just idag så vill vi göra lite extra reklam för våra företagsevent och upplevelser för företag. Soldat för en dag. Och berätta om Soldat för en dag då. Åh, Soldat för en dag, då får man komma till oss. Man får klä sig lite så här snyggt. Och sen så får man åka bandvagn ut i skogen. Och sen så får man göra en massa teambuilding-övningar tillsammans. Och man får göra upp eld och sätta upp tält. Och, ja, så det är superkul. En upplevelse? En upplevelse utöver det vanliga. Ja, vi är 5 personer, Karlstadföretag. Mina kollegor är mäklare av kommersiella fastigheter. Och säljer dem, kan man säga kort och gott. Och jag hjälper till att hyra ut. Hjälper fastighetsägare främst att hyra ut lokaler. Ibland så hjälper jag hyresgäster att leta lokaler eller förhandla om. Om man behöver öka eller minska sin verksamhet eller sina ytor, så kan jag hjälpa till. Så det är roligt och funkar bra. Det passar ju bra. Det här också när stan växer så det knakar också. Ja, det är ju väldigt roligt. Och det här projektet i Inre Hamnen är ju väldigt roligt att få vara med om. Och det är nybyggnation på olika ställen. Så det är ju allt ifrån restauranger till paddelhallar och annat som vi jobbar med. Så det är skolor, alla möjliga typer av kommersiella fastigheter. Så det är väldigt spännande. Och nybyggen är ju väldigt roligt. Inre Hamn är ju ett spännande område där det händer mycket. Så det är kul. Och företagshallongen. Och företagssalongen, bättre än någonsin skulle jag vilja säga. Har varit jättemycket folk, så lunch är nog inte att tänka på idag. För det snurrar för bra. Region Värmland, stor arbetsgivare. Mycket stor arbetsgivare, och vi är här i samverkan. Så det är både landstinget och regional tillväxt som står tillsammans och representerar våra fantastiska idéer som vi har, där vi kan hjälpa företag. Jag ser här att varje idé är värdefull. Den är väldigt värdefullt, och det är det vi ska göra. Vi ska stötta chefer som ska kunna fånga upp, för att innovation och utveckling är en del av vardagen. Och det är det vi försöker att fånga upp. Så att det behöver inte alltid vara storslaget, utan det kan vara de små, och vi stöttar vidare. Kutym är ett av Sveriges äldsta rekryterings- och bemanningsföretag. Det har funnits sedan 1990. Och vi arbetar också med extern kundservice. Så lite blandning. Mm. Hur har det förändrats genom åren? Ja, vi har väl växt en hel del naturligtvis genom åren, och sen har vi väl försökt att modernisera oss. Och företagssalongen, tycker ni det passar er? Ja, men jättebra. Det är alltid trevligt att vara här. Många bra människor och företag att träffa och prata och trevligt med, så att vi är nöjda och glada. Vi är ett elföretag, ganska nystartade. Vi startade i somras. Vi har hunnit blivit 4 anställda. Vi sysslar med allt inom el egentligen. Vanliga elinstallationer åt privatpersoner, företag, elbilsladdning, egentligen allt.
Det är mycket som händer på det här, de här sakerna, inte minst det här med att ladda saker med el. Absolut, det händer jättemycket, speciellt inom elyrket överhuvudtaget. Det är ju så himla brett också. Jo, jag är företagare som har specialiserat mig på det fantastiska verktyget Excel. Jag kan ju dels lära dig och alla andra här hur man blir duktig på Excel. Men den stora biten, om man ser det lite kommersiellt, det är ju då att jag kan hjälpa företag att effektivisera och utveckla datorhanteringen, IT-hanteringen, kontorshanteringen roligare och effektivare. Man kan ju till exempel tänka sig att man sitter med olika listor där man ska jämföra innehållet i de båda. Och gör det manuellt. Men där kan jag väldigt enkelt hjälpa till för att det ska effektiviseras och göras på ett säkert sätt och så vidare. Känns det som att det finns mycket att göra där för företagen på Excel-fronten? Ja, faktiskt. Det känns som att jag har hittat en nisch här som där det inte finns många som har samma upplägg som jag då, som är inriktade på att vara duktiga på just Excel. Så att det här är ett alldeles utmärkt till plats, företagssalongen, att synas. Och dels att knyta kontakter med redan befintliga kontakter, men att nya företag hittar mig. Och vi har flera exempel här idag. Carina Avelin, Paper Province, berätta om det här, för det är ett kluster. Ett medlemskluster för skogsindustrin och runt i kringverksamheter. Vi har 105 medlemmar, det är fantastiskt. Det är ju mycket runt det här med papper och allting, och där ni kommer in. Ja, vi ser till att alla våra medlemsföretag får ut sitt budskap. Vi jobbar mycket med marknadsföring och event som är så populärt nu för tiden. Vi för samman de här aktörerna inom den här fossilfria utvecklingen. Vad säger du om det här med miljön och fossilfri utveckling och allting? Det är lättare sagt än gjort. Nej då, tillsammans kan man göra det. Om alla gör små grejer, vet du, och byter lite muggar här och där och lite papper och sorterar rätt, så kommer vi komma någonstans. Det är ju förpackningar och sånt där. Det finns med under era paraply det också. Ja, vi har lite nya grejer på gång med industriellt träbyggande. Det är också bra för människan och miljön. Och så har vi mycket projekt, spännande projekt i Värmland, innovationer framförallt, så att vi kan hitta nya sätt att komma fram. Kan du avslöja något? Ja. Ja, Värmlandsstrategin jobbar mycket med innovationer och där är vi med. Vad säger du om dagen? Ja, så här långt har det varit en fantastisk succé. Framförallt är det kanelbullarna här som doftar och som går åt som smör i Småland en varm dag. Har du något speciellt recept på dem eller? Ja, men det är hemligt. Men annars, det byggs lite grann där borta på Våxnäs och eran macka ju, den står där den står, men det händer lite. Ja, det stämmer, och nu börjar man verkligen se att det händer saker också. Nu börjar väggelementen komma upp här, och så framåt midsommar pratas det om att den nya macken är på gång här. Men Våxnäsmacken, jag har ju själv tvättat bilen där, vilken biltvätt. Ja, visst är det häftigt. Vi håller på nu just nu att marknadsföra vårt nya biltvätt i Värmland. En app här med månadsabonnemang på tvättar. Fantastiskt bra erbjudande. För bara 2,99 i månaden så kan de tvätta 8 gånger. Så det är bara att komma hit och teckna sig. Det ska vara enkelt. Mycket, helt rätt. Ja, Sofia Sten, Elitstadshotellet här. Du får lite hjälp med håret också. På företagssalongen. Eller hur, de piffar till mig lite här så jag är snygg i monten. Ja, ni står precis innanför dörren som vanligt här. Vad säger du om årets upplaga? Det var fantastiskt kul. Jättemycket folk i huset. Och i år så promotar vi faktiskt Bishop Arm, som inte alla vet ingår i Elite Hotels. Ja, vi åt lunch där. Det var mycket bra. Ja, men du, jag hörde var stor åtgång på maten idag. Berätta, vad du har satt på dig för några kläder. Ja, idag har jag satt på mig min fina uniform i modell 1896, en arméuniform med modell 1896. Den jag ofta bär när vi har olika typer av arrangemang här i Karlstad som tangerar Karlstad-historia. Men när ni ser någon som har på sig en sån där, jag syns direkt att den blir ganska rak i ryggen. Ja, jo, man stelnar till en smula bara man egentligen ser den där hängande i garderoben. Och jag har ju faktiskt en ganska prydlig liten paradsabel till den här, men jag valde bort den just idag. Jag kände att det blir lite för mycket folk att komma och svinga ett svärd. Mm.
projekt annars då? Ni har varit med länge nu. Ganska länge. Vi är på 31:a året faktiskt. Och vi kör hårt vidare. Vi har ju våra kontor ute på Örsholmen nu sedan 20 år tillbaka ungefär. Och där trivs vi utmärkt. Solen skiner oftast där. Trevligt här också. Ja, mycket, mycket trevligt. Jag har ju inte varit här så länge, men fantastiskt skön stämning och så välordnat på alla sätt och vis. Det är fantastiskt. Det är en ära att få vara här för mig. Det vi har här är nätverkssäkerhet. Brandvägg och så har vi även mjukvara för datorerna. Och här har vi tagit fram en björn som vi har en länk på baksidan som det står Ransom Bear. Och det är en maskott för krypteringsvirus bland annat. Så det vi har tagit fram är då produkter som ska motverka det här. Det är lite hängslen och livrem det här. Det här är hängslen och livrem. Companion, berätta lite. Ja, vi hjälper ju företag att startas i Värmland och då är det inom specialiteten kooperativa företag. Alltså när man går ihop tillsammans och vill starta ett företag på demokratiska grunder. Träffar du något trevligt folk här? Jättemånga. Det har varit jättekul hittills så jag har inte varit tyst en minut tror jag. Berätta om det här med att stå på den här vågen här. Ja, hon har gjort en vägning här för att se hur mycket fett och muskler hon har på kroppen. Och får även se sin metaboliska ålder. Hur gammal hon egentligen är. Det här var vad säger du om det? Ja, men det här är världens mest tillförlitliga apparat. Jag är väldigt glad över resultatet. Du rekommenderar det här? Ja, absolut. Berätta resultatet då. 15 år minus. Det kan du ta som plus. Ja. Ja. Jo, men vi är här och berättar om vad vi har för erbjudanden till våra företag och vad vi kan hjälpa till med att göra för dem. För att göra det enklare att etablera sig men också om man vill söka tillstånd och annat. Hur ser klimatet ut då för företagen, tycker du, i Karlstad? Ja, det är ett bra klimat men vi behöver såklart få ett bättre klimat. Och det jobbar vi med varje dag. Företagssalongen här då, hittar några nya kanske? Ja, jag har haft samtal med flera stycken här som har haft synpunkter på vår verksamhet och vi kan göra den bättre och så. Men också som har använt våra tjänster och tycker de funkar bra. Jag ser att du har en limträbalk här bredvid dig och det är ju en bärande balk. Ja, vi försöker bära den, eller deltagarna här i alla fall. Det är svårt att känna på det här, vad tungt det är. Och så, har du något tips? Nej, inte direkt. Inte att ge ut i alla fall. Men alltså, Korat, berätta lite om er. Ni är ju rätt relativt nya i stan. Ja, vi har funnits sedan juli 2018, ligger ut på Bergvik, Körkorsvägen. Byggvaruhus, ett komplett vill jag säga, för att göra lite reklam. Och företagssalongen då, varför väljer ni det? Fantastiskt sätt att komma ut och synas mot företagen. Vi sitter ju och har... Dels förutom butiken så sitter vi även och har en företagsavdelning. Så här är ju våra blivande kunder. Jag säger runt 60-70 kilo så där är jag väldigt långt borta då. Ganska. Ja, vi förvaltar skogsfastigheter och familjeskogsbruket brukar jag säga. Ja, skogsägaren idag, han sköter sin skog väldigt väl. Och han köper tjänster nu för tiden så han... Han hör av sig till oss och vi sköter dem hela skogen. Det finns lite olika. En del vill vara med och bestämma lite grann. En del vill att vi tar det med vad som ska göras. Ja, vi har mycket kunder som tycker att det är liksom värdetillväxten på fastigheten som är viktigt. Det är typ av sparform också mer och mer. De ser nästan sin skogsfastighet som en skogsfond. Nej, det är roligt. Vi får... Det är lite annorlunda nu också i denna vintern att jobba i skogen när det är lite mjukare. Ja, lite mjukare. Det är riktigt mjukt. Vi får försöka anpassa så gött det går. Vi är mest efter asfaltvägar och vi får ju dra ner tempot lite grann också då. Så att, men jag tycker det går bra ändå. Det är ju lika för alla. Ett, två, tre. Du den? Absolut. Det var gräske till en mjö var det. Snurrar vi runt på den här sidan. Nej, och så blir det kontring. Jag spelade fotbollsspel med en gång på den här dryckesmassan. Ni då?
är lite under press nu. And he's going to score! Ytterforward center och det är slut. Ja, 45 bra matcher idag, men jag mötte min överman här nu sista matchen. Annars så O'Learys har det hockeyspelare och det har allt. Ja, bordshockey finns ju inte än, men efter den här dagen så kan det vara möjligt. Vi får se. Annars då, vad har ni för något intressant inför våren? Inför våren? Nej, men det kommer vara lite olika saker. Men jag tänker framförallt vår travlounge som vi startar nästa vecka. Det ska bli väldigt spännande att se vad det kan ge. Börjar på onsdagar klockan 19 här nu, så vi har tagit lite hjälp av experterna i stan och ser om vi kan skapa en trivsam stämning på O'Learys för travet. Det finns säkert någon som står i kö här för att förlora mot dig. Jag hoppas det, och testa. Frykenstrand, så är det ju mycket nu fokus på rallyt, svenska rallyt som kommer här nu. Sen så börjar vi fokusera inför sommaren och då har vi gårdsfesten. Är det, så att vi har ju väldigt stora grönområden. Så att vi kommer satsa på quiz och lite trubadurer och lite grillkvällar. Så. Det är väl lite det vi har på gång nu. Frödinge är nog samma sak med danserna på fredagar, det är sommar, det är rallyt, det är fullt ös och konferenser. Frykenstrand ligger väldigt, väldigt vackert i Värmland. Det gör det precis vid Fryken. Man kan nästan inte ha bättre läge, tycker jag då, i alla fall. Ja, jag jobbar ju med psykisk livräddning, rädda liv och allt annat. Har skrivit en bok, Hellre arg än död. Men så har jag kompisar som har skrivit en annan bok som heter Handbok för livskämpar. Men den behöver ju bli lite mer digital, så då har jag ju krokat arm med den här killen. Ja, berätta lite grann där. Ja, jag driver innovationsbyrå. Och så inser man att träffa folk ibland som är så här, drivs väldigt mycket av att vi vill göra någonting som är väldigt viktigt. Och då har vi hittat det varandra. Och då är det också rätt roligt att stå och prata om det här. Du vet, att vi måste se jävligt kluriga idéer tillsammans. Och så det, ett sånt här ställe att träffa sig är också ett fantastiskt sätt att göra det. Jag tänker på det viktigt. Det är ju såna här saker som är viktiga i nutiden. Ja, det är det. Det dör 4 människor varje dag, så det är dags att vi börjar göra någonting. Det är dags för verkstad, och det gör vi nu genom att ta fram den här appen. Sen får du en tablett, så vi kan väl hålla upp den där lite grann så. Ja. Först, och så vänder du på den och så tar du tålamod i löcket. Och så har vi tålamod, kan man behöva. Och sen har jag ju mitt mantra. Och så ska jag få våga... Våga fråga, våga lyssna, våga agera. Bjur mig på en, får jag se. Du behöver möta tålamod. Världsklass. Världsklass. Ha en bra dag. Tack så mycket. Detsamma, detsamma. Ja, det är ju en fantastisk dag. Vi har ju minglat runt. Vi är ju fullbemanning. Och jag personligen har ju sprungit runt och pratat med alla och allt. Och fått massor med visitkort. Gett ut många. Och känner mig väldigt nöjd. Och mina kollegor då, som jag knappt sett under dagen här, de känner sig lika nöjda. Det är hög stämning här, tycker jag. Ni är ett hotellrum här och ni kan visa till och med hur man ska inreda så man kan se direkt då. Ja, vi har ju en möjlighet att träffa någon av våra inredare under 15 minuter och få lite snabba inredningstips där vi visar vår bredd och vår kunskap på inredning till företag. Och där man lyfter tankar och kanske lite problem man har med vissa utrymmen. Eller bara en tanke på hur kommer jag loss? Jag behöver mer funktion. Vi ska utöka, vi ska flytta. Och där kan vi starta upp. Och sen så kan vi gå vidare med besök och så vidare. Vad är det vanligaste felet man gör för början här när man ska ta de besluten? Det är ju så, man är ju oftast för nära sin egen verksamhet. Så man får svårt att få sätta sig i helikoptern och lyfta och titta med ett helikopterperspektiv, lika med helhetsperspektiv. Så man börjar kanske med, men vi byter ut några skrivbord. Nej, men vi ska flytta, vi behöver en soffa. Och sen när soffan står där, eller skrivbordet står där, så säger man, vi hade ju behövt funktion, mer funktion med hyllor, förvaring och så vidare. Och när vi går in så hjälper vi kunden att sätta sig i helikoptern och lyfta upp, och så ser vi tillsammans helheten så att man börjar på rätt håll och får med sig allt man behöver för att kunna driva sin verksamhet framåt in i framtiden. Ni har varit med och spritta här lite grann, du kan väl berätta hur ni tänker när det är sociala medier och så. Ja, vi vill ju dels få spridning såklart och se till att alla vet att företagssalongen äger rum.
Och vår tanke är ju att försöka lyfta människor så mycket som möjligt, för att det är ju det som människor vill se, människor, så att säga. Så har vi tänkt en del. Det är lite av nyckeln med de mer sociala medierna. Ja, precis. Ja. Då kom du in på detta, det var bara helt apropå, så där har du jobbat, för du har ju utvecklat detta också förstås. Ja, du menar att jag kom in på kommunikation från början? Ja, jag fick för mig i gymnasiet redan att jag skulle bli kommunikatör. Jag tyckte det verkar vara ett himla roligt jobb och alltid tyckt mycket om att skriva och bygga relationer och så. Och sen fanns det ju lite olika spår att välja sen. Ja, precis. Men det blev nog egentligen mer som det blev det. Beroende på vilket första jobbet var och så. Då fick jag ett jobb som var väldigt brett där jag fick prova på det mesta. Och sen har jag väl haft ganska mycket sådana roller att ja, men det är inte bara skriva, utan det blir ganska brett. Och det tycker jag är kul med variationen. Jag hade min första Facebook 09-10 någonting där runt Färjestads SM-guld där, och sen har det utvecklats och du har varit med på den här resan. Ja, precis. Jag vet att jag startade mitt Facebook-konto 2006. Så det har ju gått några år nu. Det finns mycket att göra inom sociala medier. Ja, absolut. Jag ska prata med dig. Ja, det får man gärna göra. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus.